Jag är överväldigad över vilken fantastisk respons ändå att det kommer så många barn och ungdomar och vill testa på olika sporter. Och även föräldrar och ledare som har varit med och lyssnat på föredragen och de här pep-talken vi har haft. Så att, skithäftigt. Jag tycker varenda stad i hela Sverige borde satsa på den här typen av koncept.